Jag och min forskargrupp vi ska studera hur 2 miljögifter transporteras från den industrialiserade delen av världen och tar sig in i Arktis. Och då är det framförallt olika former av kvicksilver men även mikroplaster. Och vi kommer då göra provtagningar och mätningar i luft, snö, is och vatten för att studera de här omvandlingsreaktionerna. Kvicksilver släpps ut till luft framförallt i den industrialiserade delen av världen och då är det 2 stycken utsläppskällor som beror på mänsklig aktivitet framförallt. Och det är dels förbränning av fossilt kol för att framställa el och sen så är det faktiskt småskalig guldframställning där man använder just kvicksilver för att amalgamera guldet. Och det har nu blivit den största utsläppskällan så att det är ett par tusen ton kvicksilver som släpps ut till luften varje år. Och detta transporteras runt jordklotet. Men just när kvicksilvret i luften kommer till Arktis och Antarktis så sker vissa omvandlingsreaktioner som gör att kvicksilvret blir vattenlösligt och regnar ner kan man säga, eller snöar ner, eller deponeras i alla fall. Och det är ganska många hundratals ton under en säsong som deponeras i Arktis på det här sättet. Sen kommer då nästa fråga, hur mycket av det här deponerade kvicksilvret stannar kvar i Arktis och hur mycket avgår till luft igen och tar sig ett nytt varv runt jordklotet. Det försöker vi räkna ut, plus att vi försöker räkna ut med hjälp av den här fraktionen som stannar i Arktis hur mycket av det övergår till en form som hamnar i fisk och andra däggdjur i Arktis.